Sändningen presenteras i samarbete med Telenor. Falcon Alkoholfri. Och Unibet. Hallå där och hjärtligt välkomna till säsongskortet igen. Det handlar om Norrlands derby. Möte mellan Skellefteå och Luleå mot ett väldigt stukat Luleå som har många skador. Men annars karaktär på ett Norrlands derby, det är ganska roligt. Ja, absolut, och det är en match som både spelare och publik gärna ser fram emot. Sen som du var inne på, det är klart att Luleå har drabbats ganska hårt av både JVM och av sena skador. Vi får återkomma till det. Det ska vi göra. Vi tittar på elitserieomgången som den föreligger, och det är full omgång. Det gäller att hinna ikapp mycket efter det här landslagsuppehållet. Ni kommer ihåg, vad hette turneringen nu igen? Hette den det? De bytte namn varenda gång. Det hette Channel One Cup numera, den gamla isvästiga turneringen. Skellefteå och Luleå, den matchen ser ni på säsongskortet, det förstår ni. Det är ju vår match. Modo Malmö, Mora HV71, Djurgården Timrå, Färjestad Brynäs och på Kanal Plus Sport Rölunda Linköping. Så ser det ut. Elitserietabellen då? Kommer här, HV71 har ju skött det här riktigt bra. Efter en knackig start har de bara vunnit och vandrar förbi Timrå som toppade med 12 poäng i oktober, var det va? Timrå har ju drabbats av enormt mycket skador, och det är svåra skador, så att de har fallit ordentligt djupt ner i, alltså tredje plats djupt ner, men alltså deras riktning är tyvärr nedåtgående för deras del, och det gör ju att det är lite besvärligt. Men HV har ju haft en väldigt fin trend, och med all rätt så ligger de också på första plats. Luleå och Skellefteå hittar vi på plats 7-8. Frölunda jagar. Vad händer? Frölunda har ju, tycker jag, fått ordning på sitt spel, både på bortaspel och hemmaspel, och ligger ju som läget är nu bara 3 poäng efter Skellefteå då. Så att den här matchen där Luleå också är 1 poäng före Skellefteå är mycket betydelsefull för både Skellefteå, för Luleå, men även för Frölunda. Så är det. Nu ska vi titta på laguppställningen, och vi börjar förstås med hemmalaget Skellefteå AIK. Under coachen Per-Erik Jonsson ser det ut så här på backsidan, där vi kan konstatera att det är rätt välbeställt. I mål står Dave Status eftersom målvakten Andreas Hadelöv är skadad. Så ser det ut alltså på backsidan. Och bland profilerna har du valt? Rickard Lindner, och jag gillar Rickards sätt att agera. Han är ju framförallt en offensiv spelarkaraktär och väldigt duktig i powerplay. Av de där 6 målen som han har tillverkat så har 5 kommit i powerplay. Och Skellefteå 4 i powerplay-ligan, mycket tack vare den här killen. Däremot defensivt i spel 5-5 har han -10 kritna. Och det är inte bra. Det är inte bra. Där, men du vet alla att defensivt, där har han mycket saker han kan förbättra. Men som sagt, hans offensiva kvaliteter är alldeles, alldeles fantastiska. Tittar vi på anfallssidan ser det ut så här. Pontus Petterström är tillbaka i laget, och det tackar man för. Däremot så saknar man Fredrik Öberg, som ju brukar spela med Anders Söderberg och Magnus Wernbloom. Du har valt Magnus Wernbloom som profil. Hur ska han klara sig utan Fredrik Öberg? Jo, det gör han. För Harkis, det är klart att han saknar Fredrik. Ja. Men man kan inte hålla på och tjafsa om vilka som är med, är inte med, utan det är de som spelar som är intressanta. Och Magnus har Harkins nu som center, och det har fungerat riktigt bra, för han har kommit igång på slutet. Magnus, han har gjort 11 av sina 15 mål i powerplay. Hans styrka ligger i att stå och böka framför motståndarnas mål i powerplay. Fantastiskt gott, fantastisk arbetskapacitet. Det är ingen som flyttar på Magnus när han står på kontoret framför motståndarnas mål. Och det får vi säkert se en hel del av ikväll. Ska vi då titta på motståndarna Luleå, och nu kommer vi att snacka om skador här. Alltså, titta på backsidan. Johan Harju, som normalt i forward har fått gå in och spela back. Dessutom har han plockat upp Marcus Nyberg som är en ung kille som inte riktigt har varit med i de här sammanhangen tidigare. Men nu tar vi skadelista på backsidan. Pavel Skerbeck, han sitter på bänken. Det är inte troligt att han spelar. Jaroslav Opsut, en axelskada. Dessutom har du Roger Åkerström, magsjuk. Riktigt elände på backsidan. Och i mål står Mattias Mode, för Tero Leinonen stannar kvar i Luleå av familjeskäl. Har du hittat någon profil här nu då? Jo, det finns en hel del att välja på kvar fortfarande, inte minst Janne Sandström. Och Janne har haft bekymmer med ljumskarna på slutet, och har väl också varit lite osäker inför starten ikväll. Men Janne är med, och Janne får nog räkna med att dra ett enormt tungt lass i defensiven ikväll. Så mycket offensivt kan det väl bara bli tal när det blir powerplay, men annars måste Janne ha säkert en spelstid
speltid på ungefär 30 minuter och göra det så bra som han brukar göra. Enkelt, snabba spelvändningar och passningar som är hans högsta kvalitet. Mycket bra i man-mot-man-spelet dessutom. Hoppas att hans ljumskar håller också. Inlånat till Luleå eftersom han också lider av forwardfritt. Mats Lavander ifrån Björklöven plus Marcus Johansson, en 87a som kommer upp. Mikael Lidhammar, en 87a som kommer upp i laget. Då förstår ni att det är tunt på forwardsidan också. Så här ser det ut då. Anders Burström, ja han blev förkyld minsann. Thomas Wallgren saknar för hjärnskakning sedan länge. Och så har man tre spelare i junior-VM också. Magnus Isaksson, Robin Lindqvist och Linus Omark. Det är inte kul att vara Slavomir Lehner, men de gör så gott de kan. Och en profil har du hittat här också. Ja, jag har valt Bartetsko som jag tycker är en underbar spelare. Han har också haft bekymmer med skador. Axelskada som han var innan uppehållet. Nu är han tillbaka och verkar ganska pigg och frisk. Han är motorn i den kedjan med Renberg och Sorovy. Den kedjan måste och kommer att få mycket istid ikväll och är den som Skellefteå i första hand måste se upp på. Den som ligger bakom det mesta i den kedjan, det är Bartetsko, en underbar spelare. Lobos Bartetsko där, den sista av utespelarprofilerna, men vi har ju två målvakter också. Det är Mattias Modig i Luleå där till vänster och till höger Dave Status. Ja, Mattias Modig är väl inte direkt en reservmålad, men Dave Status är ju det för Andreas Hadelöf som är skadad definitivt. Alltså Modig blev ju tyvärr inte då uttagen till junior-VM-truppen. Han är tredje målvakt, utan coacherna valde de två andra målvakter istället. Han har ju spelat ganska mycket matcher för Luleå i elitserien och han har gjort det väldigt bra. Vi såg det på räddningsprocenten också. Status har ju stått bakom Hadelöf väldigt mycket tills han blev skadad. Då har Status fått en hel del istid. Problemet med Status, det är egentligen hans statistik, om man nu ska lita på den. Där är han 24 bland 26 elitseriemålvakter och det är klart att det inte är bra. Men han har förbättrat sig hela tiden när han har fått förtroendet att spela mera. Så att han är väldigt skicklig på plockhandsken och han överhuvudtaget har en bra rörlighet i sitt sätt att agera. Tyvärr släpper han väldigt mycket returer. Så är det. Nu ska vi titta på tränaren. Vi ska inte titta på tränaren, vi ska prata med tränaren. Vi börjar förstås med hemmalagets tränare, en av dem i alla fall, Mats Lindgren. Fyra raka matcher med poäng före uppehållet. Då undrar ju vi förstås hur Skellefteå har konserverat formen under uppehållet. Ja, vi har väl tagit någon led idag samtidigt som vi försökt köra på ganska ordentligt. Och jag vet inte, vi har väl efter de här uppehållen så känns det som att vi har kommit ut ganska starka och vi försöker spela på ganska hög frekvens och de här uppehållen har gjort oss ganska gott tidigare. Blev det inte svårt att hålla frekvensen idag när Luleå kommer på besök? Nej, det är ju en av höjdpunkterna att få spela mot Luleå, det är så enkelt det är ju. Men det är nog ömsesidigt så det är nog bara att hålla i sig och köra. De har ett fruktansvärt vapen i Sorovy, Bartetsko och Renberg. Hur ska ni sätta stopp för den trion? Nej, det som du säger har de varit riktigt bra. De har stått för det mesta av produceringen. Så någonstans måste man ju vara medveten om när de är inne. Man får försöka kanske lägga lite kraft på just Bartetsko som trots allt är hjärnan där och fördela lite puckar. Nio spelare på skadelistan. Hur ska ni bära er åt, Jens? Ja, hörru du. Vi har det vi har och vi ställer upp med det bästa laget för dagen. Och då är det bara att gilla läget och köra på. Men det har ju kommit ganska plötsliga omkastningar i laget här precis inför match som har ställt till det för det. Har ni fått plocka in nya spelare nu också? Ja, vi har tagit in en junior då, Marcus Johansson, som det var inte tänkt att han skulle vara med då. Men då har vi fått in han och sen går vi på tre kedjor och vi har stoppat ner en center då, Johan Harju som back. Och sen som grädde på moset så stannade Terolainen hemma just för avfärd, så att då har vi varit tvungna att byta så Mattias står i mål och Rautio backup. Inför en sån här match när man har sådana skadeproblem som ni har just nu, då finns det ju faktiskt möjlighet för andra spelare att lyfta sig. Ja, så är det ju. Och jag tycker det har varit signifikativt för den här säsongen att många spelare som har fått chansen att kliva fram på grund av att de har varit skadade eller sjuka. Så att, jag tror att vi kommer få se någon ny stjärna födas ikväll. Vad fruktar du mest hos motståndaren idag, Skellefteå? Nej, vi har ju full respekt för Skellefteå som lag. Vi vet att det är ett duktigt lag och det är definitivt ett duktigt hemmalag. Så att, vi får lära oss av läxan vi fick här nu här senast i oktober. Va?
Ja, Jens Hellgren där. Man förstår att de kanske är lite bekymrade. Men han verkade ha hopp ändå. Han pratade om att en ny stjärna kanske skulle tändas ikväll. Jag gillar inte att ställa frågor som ett påstående. Nej, men jag vill inte ställa en fråga som är påstående. Men faktum är ju faktiskt att de här, några spelare kommer ju kliva fram alldeles extra ikväll. Jag tror att som coach måste man resonera att koncentrera sig på de som är tillgängliga, inte de som är borta naturligtvis. Men sen vet jag inte riktigt vem han tänkte på. Mats Lavander gör ju sin debut i elitserien och det är möjligt att han är ett namn som han tänker på. Harju som back, även om han spelade senaste matchen i Hempe på Luleå delvis som back. Det är väl någonting sånt som han kanske hoppas på. Nu är det dags att dra igång den här matchen. Luleå mot Skellefteå, eller Skellefteå mot Luleå rättare sagt. Sändningen presenteras i samarbete med Telenor. Falcon Alkoholfri. Och Unibet. Sådär ja. Då kan herr domare Andersson släppa pucken. Och matchen är igång. De här två lagarna har alltså varsin seger mot varandra. Och det är helt nästan per omgående när Johan Ramstedt tar sig in i Luleå Zoo. Ramstedt. Och vi kan räkna med en forcering från Skellefteå, för de har väl koll på läget precis som vi har haft på Luleås skador. Absolut. De är mycket medvetna om det, så direkt på uppvärmningen. Men även när Luleå spelade bussen hit att det saknades en hel del spelare. Och det är ju självklart så att Skellefteås taktik är ju normalt att kliva upp och tala om att man bestämmer i sin egen arena. Och i ännu högre grad i den situation som Luleå befinner sig, så är det klart att Skellefteå vill sätta enormt tryck och pressa Luleås backa till att trötta ut dem och att göra misstag. Här möjlighet för Luleå. Soro vi in i anfallszon, har med sig Bartetsko, så går han omkull. Den här kamp i sargen, Bartetsko kliver dit. Och det är Fredrik Linger som delar ut den här proppen. Sorovi, stark längs sargen, håller undan för Ramstedt. Fint byte av Sorovi som tog det där initiativet själv att trampa på. Mikael Renberg tappar pucken ut ur zon. Och så får då Johan Harjo, back för dagen, flippa in pucken i anfallszon. Långt byte för Renberg. Sorovi gör ett väldigt bra jobb i anfallszonen. Han verkligen pressar Skellefteås backar. Pekka Saravo, finländsk landslagsspelare, släpper pucken ifrån sig att åka för Mikko Pukka. Och så tappar man pucken, möjlighet för Anders Söderberg, men han får inte med sig pucken ut i neutral zon. Ja, det där får Skellefteå akta sig på, eller Luleå akta sig på att tappa puckar på den ytan. Man måste säkra att man inte tappar puck och folk på offensiva blå linjen. Dave Status har ju inte spelat speciellt det är mycket den här säsongen, men rätt hyfsat ändå för att vara en reservmålvakt. En grekisk medborgarskap dessutom, fast han är ju född i Nordamerika, Kanada. Man spelar med Grekland i DVM eller någonting sånt där. Ja, det kan stämma. Grekland finns det i ishockey, även om den inte är i närheten av den ishockey vi ser här. Men den finns i alla fall. Men vilken liga de spelar i, det vet jag faktiskt inte. Mattias Modig, pucken styrs över kassen. Jimmy Eriksson vallar bara pucken i runden att åka på för Marcus Kristoffersson som är den tunga spelaren i den här formationen. Jason King kan också jobba på rätt bra. Ja, det är bra jobbat utan Kalle Kerman. Möjlighet för Luleå. Jesse Ninimäki. Ninimäki täcker pucken för Jimmy Eriksson. Ninimäki in framför kassen. Status jobbar bra med klubban. Ett skott till ifrån Ninimäki. Kerman. Prohaska slår pucken bort ifrån Kerman. Och får Skellefteå försvara sig egen zon. Här har ett bra byte av de som kanske Jensa Helgen tänkte på att de skulle kliva fram. För att Kalle Kerman har inte gjort mer än två mål den här säsongen. Och gjorde massor av mål i Mora förra året. Ninimäki har varit väldigt anonym och fått lite istid på slutet. Nu har de chansen att visa upp sig ordentligt. Kommer att få mycket istid idag.
Avvaktande offside, det betyder att Skellefteå spelare måste ut ur zon. Det var Daniel Welsner som var kvar när pucken spelades in. Det var nya en gång. Tagga upp kallas det. Här kommer Welsner förresten. Hade Tettinen med sig bakom. Renberg. Renberg, Bartecki, Sorovi in i anfallszon. Sorovi får med sig pucken, får den lite bakom bladet. Men det där gör han bra ändå. Får inte iväg något skott då. Lindgren. Ja, det är härlig fart i den här matchen inledningsvis. Fredrik Lindgren släpper pucken bakåt till Welsner. Lindgren får tillbaka den och så är Bartecko där och tacklar. Viktor Lindgren. Har bytit av Renberg. Och då passar man på att byta spelare. Viktor Lindgren, Hynning och Chabada får väl anses som andra linan i Luleå. För att vara vassast. Chabada har ju producerat mycket mål. Mikko Pukka på ett eget företag. Tacklas undan. Härligt trycker det där. Ifrån Kari Hackarna. Här möjlighet. 1-0! Hynning. Och det är Fredrik Hynning som firar att han fick spela i landslaget under Channel One Cup. Genom att göra 1-0 till gästerna. Alltså Luleå har ju öppnat den här matchen med första 3:47 på ett alldeles utmärkt sätt. Man har satt press på Skellefteå, vilket jag trodde skulle vara omvänt. Det vill säga att Skellefteå klev upp i banan och satte press ordentligt på Luleå, men så har inte varit fallet. Och här gör ju Luleå det jättebra, och det är Chabada som bär in pucken, släpper över den till Hynning. Och han slår till direkt, och det är mycket nät för honom att skjuta på. Väldigt bra avslut och bra jobbat från hörnet och in av Martin Chabada. Chabada. Tjeckisk, jag vet inte om vi ska säga före detta landslagsman, han kan ju definitivt komma med i diskussionen. Han var uttagen nu i december till tjeckiska landslag, men var tvungen att tacka nej på grund av skadan. Hynning gör sitt åttonde mål här, möjlighet för Skellefteå. Har inte lika stor lycka, vi får två mot en situation. För oj, det ser en fin plockning på Jasenini med skott utav Status. Ja, och det är Status adelsmärke, det är hans plockhandske. Han är oerhört snabb och kolla på det här avslutet, bra avslut. Plockhandsken är där långt tidigare när pucken kommer och han fångar den säkert. Status dilemma som jag har upptäckt när jag har stått och tittat på honom, det är att när puckarna kommer på benskydden så har han väldigt svårt att styra ner dem i hörnet, utan han släpper ofta retur rakt fram. Och det är svårt för försvararna att slå bort de puckarna. Jimmy Eriksson vinner tekningen för Skellefteå. Sen tappar Jason King pucken till Fredrik Hynning. Här då. Skott utifrån, styrning med skridskon faktiskt utav Viktor Lindgren. Och det är den här målformationen inne på isen då med Chabada, Viktor Lindgren och Fredrik Hynning. De måste naturligtvis hålla relativt korta byten Luleå så att det inte blir för långa anfall, för det kommer att straffa sig i långa loppet, utan matchen ska ju gå över 60 minuter minst, och det kanske låter konstigt om man ska börja tänka på det redan nu, men man måste ha det med att det inte blir allt för långa byten, för det kommer att bli tufft i slutet. Nu är första formationen inne på isen igen. Men jag tycker Skellefteå uppträder oerhört passivt. De går inte ens fram och försöker sätta press. De går inte fram och lägger in puckar som de brukar göra heller. Kristoffersson. Pucken studsar, men inte ut ur zon för Luleå. Modig förlänger. Johan Harjo. Löser den uppgiften på ett alldeles utmärkt sätt. Bartetsko omkull, ingen åtgärd från domaren. Han ville bara registrera vem det var som körde på honom. Det var Kristoffersson, det var nog inte överraskad på. Per Anton Lundström ut ur egen zon. Och så får Luleå, ja jag håller med dig faktiskt. Skellefteå uppträder respektfullt i mångt och mycket. Passivt skulle jag vilja säga. Jag tycker inte att de visar upp det spel som de normalt brukar göra här. Och det får väl skrivas då på kontot att Luleå är väldigt snabb att hämta puck och vänder upp väldigt kvickt. Så Skellefteå hinner helt enkelt inte fram. Vi tittar på, eller vi kan grunna lite på de resultat som förelåg i den allra sista omgången. Där har vi en liten profil på Kari Hackarna. Det blir noll mål med fem målgivande passningar. Men det är olika roller där, Lintner Hackarna. Ja, det är Lintner som profil, Hackarna ska vara städdumma. Hackarna ska göra det defensiva jobbet, de har ju den fördelningen. Skellefteå hade alltså 2-2 här hemma mot Modo, trots ledning. Modo ger sig tydligen aldrig nu för tiden att väga förlora. Medan Luleå tog en oerhört viktig seger hemma mot
Färjestad på övertid med 2-1. Ja, det var Savolaki Legander som låg bakom det. Det var väl hans första mål på säsongen. Oj då. Ja, det gick bra. Linnemäki fick en ordentlig smäll. Hakana. Lång passning upp i mittzon. Krekula. Så hålls hans klubba fast lite grann. Hynning. Pekka Saravo. Ramstedt ligger högt upp och forecheckar. Krekula. Vid mittlinjen. Han får tag på Hynning på ett fint sätt och håller faktiskt fast honom också. Vi har höjt med eget spelarbås. Eller med Hynnings egna spelarbås. Krekula. Shabada. I diskussion. Ena linjedomare. Krekula tekar mot Renberg. Den tekningen vinner Fredrik Krekula. Sondell släpper över pucken till Libor Prohaska. Ingen icing. Washout som det kallas. Eller som det heter på riktigt hockeyspråk. Visas ut av linjedomaren. Prohaska. Offside. Jag efterlyser fortfarande en bättre fart på skridskoåkning och aktiviteten hos Skellefteå. De möjligt att de känner en väldigt press i den här situationen. Ligger under med ett mål och att man inte riktigt får spelet att stämma. De vill ju av tradition framåt i de första 10-12 minuterna. Men har alltså inte nått det läget. Och då tror jag att de måste börja lägga in lite enkla puckar så att man får ner Luleå-laget under press och får lite längre anfall. Men nu kontrollerar Luleå helt händelserna på banan. Mikko Pukka finner faktiskt pucken, hur roligt den kan låta. Samtidigt som Chabada blir av med den. Harkins, bra på små passningar. Söderberg stannar upp för att hitta Wernblom. Wernblom finns där och lyfter ner pucken i sarghörnet med en backhand. Wernblom bakom kassen. Och så snor Fredrik Lindgren pucken precis när Per-Anton Lundström ska ladda. Det var snopet. Han hade laddat länge där. Ja, han väntade på pucken och precis som nästan... Vad gör du? Backkollega Lindgren. Martin Chabada. Lite tam i det fysiska spelet när han tappar pucken där. Sandström. Hynning. Bra rensat av Nyberg. Han får ut pucken ur egen zon. Shabada. Sen Marcus Kristoffersson tar fart. Ja, det är inte tokigt alls att skjuta i det där läget. Kristoffersson vinner en tekning och spelar efter i anfallszon. Kristoffersson är inte den killen som backar heller. Han tar en diskussion där nere. Och det är inte Savolaki Legander heller. Så att, det är helt rätt. Han krymper ut utanför Kristoffersson som har bra fart här. Men titta på Legander. Han följer honom, trycker ut honom och låter Modig sköta pucken. Bra försvarsspel. Lindner. Ja, det där är en bra på. Rickard Lindner. Han trappar in. Och det är nära att kvittera till 1-1. Men det är en hög av spelare som täcker det där skottet. Ja, skott och skott. Pucken skulle ju bara petas in i mål. Ja, trycka in den brukar man prata om. Och det är, trycka in den verkligen. Ja, därför pucken ligger och dansar där på mållinjen. Kalle Kerman, en replik utvisning. Från Luleå. Vi har en avvaktande utvisning på en Skellefteå-spelare som kommer att verkställas. Kari Hakana. Här. Crosschecking Kari Hakana i sådana fall. Ja, han kommer lite efter, han kommer på rygg på sin Luleå-spelare och känner att han måste åtgärda det och då trycker han till för hårt. Och det här är... Kalle Kerman, där ser vi trycken. Där ser vi hur han trycker till på Kalle Kerman. Det här är ett bra läge för Luleå. De är riktigt bra i powerplay. 15-93% och femma i ligan. Och de har en vass första uppställning här som är riktigt bra. Mm. Den här vassa första uppställningen med Baritetsko, Sorovi och Micke Renberg. Micke Renberg. Så Sandström då och Johan Harju i backposition. Skellefteå är alltså inte bra, som jag vet inte om du nämnde det.
Hans i numerärt underläge. 79,14 under 80, en katastrof. Men här kanske man kan ordna till någonting. Det är Fredrik Lindgren som skjuter. Ja, så fint han tar sig fram. Arbetsjaurgraven här, han åker oerhört skönt och fint precis. Renberg trampar ifrån Krekula. Per Anton Lundström satsar ganska hårt på Renberg. Och ni ser att det här är riktigt Norrlands hockey. Det är fysiskt och det är fart. En tapuck. Och Krekula med backhand ut ur egen zon och ner bakom förlängd mållinje och slutspelare. Ja, Per Anton Lundström viker inte ner sig. Han tar definitivt jobb. Det är hans uppgift tillsammans med Lindgren att ta det fysiska ansvaret i egen zon. Och det gör han bra. Hynning tar sig ner i sarghörnet. Och det är ett riktigt kubbande där nere. Jan Sandström. Sandström. Rakt på skridskon. På Skellefteå spelare. Ja, får Sandström att stanna kvar. Men Löv fick Skellefteå utbruken. Saravo. Ingen icing på det där. Även om Skellefteå spelarna ville det. Viktor Lindgren. Skellefteå får inte pucken ut ur zon. Fredrik Lindgren får försöka en gång till då. Nej, det blir ingen kraft i det där. Skottläge för Savilahti. Nagander rakt i bröstet på Status. Ja. Som är nere på knä men täcker ändå för att han håller kroppen upprätt. Precis, han har kroppen upprätt. Men Savilahti Nagander gör det här bra. Högerfattas med, kommer han in i skjutsektorn. Finta skott. Få ner en Skellefteå-spelare. Sen sätter han, försöker han sätta upp pucken högt, men det går inte. Här ser vi möjligheten för Skellefteå i momentet innan. Och det är Jason King. Som är nära där och trycka in pucken. Ja, bra initiativ av Lindner. Det där gör han alltid nästan. Han vandrar runt och försöker trycka in den runt målet. Köksvägen. Direkt skott Sandström. Härlig räddning utav Status med klubbhandsken och benskyddet. Bra vunnen tekning också av Luleå som skapade den möjligheten. 15 sekunder kvar på det numerära överläget för Luleå. Kari Hackarna sitter alltså utvisad. Per Anton Lundström, Jason King jagar Sandström. Och nu flyttar faktiskt Skellefteå-spelarna upp sin press lite grann. Men då får vi en 2-mot-2-situation. Suruvi väntar på passning från Bartetsko som tog med sig pucken istället. Suruvi, han har med sig Renberg. Han har så kort klubba Bartetsko så att det är väldigt svårt att få av honom pucken när han har den under kontroll. Suruvi. Ja, vilket härligt rörelsemönster. Suruvi skjuter, Status med klubbhandsken ut i nätet bakom. Det härade glaset som vi kallar det nu med. Flexit var det förr i tiden. Det är borta nu. Nu är det härade glaset som gäller. Det var lite spelade med så här stålnät bakom. De finns kvar på utarenor. Inte inne i såna här arenor som är nu. Nej. Nej, nu måste nog Skellefteå lyfta upp sig bra mycket. Nu har man klarat av en utvisning och nu måste man försöka komma upp i anfallszon och sätta press på Luleå. För det är Luleå som har allting så här långt i matchen. Lavander in i närkamp med här då, Thomas Larsson. Det är fjärde formationen som är inne för Skellefteå gör ett bra jobb. Välser, Tettinen och Thomas Larsson. Kalle Kerman ensam in i Skellefteås zon. Prövar på skott. Lindgren jagar Liverpool Haska. Och de stressar hela tiden. Hela tiden in i anfallszon. De trampar. De ger inte Skellefteå överhuvudtaget någon tid att bygga upp mot anfall. Men Skellefteå är alldeles för långsamma också i sitt sätt att agera. Här är Hynning ensam om att få hela Skellefteå att stå helt stilla. Han får fem man att stå stilla. Hynning gör ett mycket fint jobb in i anfallszon. Här kan Skellefteå komma. Johan Ramstedt har med sig Krekula 2-mot-1 läge. Och så täcker då Mikko Pukka på ett föredömligt sätt. Ja, det där måste de göra mer av Skellefteå. Avvaktande utvisning också. Och den kommer verkställas där. Jag tror det är Viktor Lindgren som åker, eller? Ja, eller om det är Shabada. Någon av dem. Det är Shabada är fram och pratar med domaren. Ja, jag tror det är Shabada som hakar. Thomas Kuben Andersson förklarar för... Han står bra till också, Shabada, Thomas. Ser det här där är hakning. Där, ja, har där ser ni att den...
Och han gör det för många gånger. Ja, han gör det 2-3 gånger. Så att, och Thomas Hansen tog väldigt bra till. Vad säger dessutom, dessutom ska den typen av spelförsamlement beivras. Och det vet domarna om. Och det vet spelarna om också i och för sig. Men han höll på för länge. Skellefteå snäppet bättre än Luleå i spel nummer 1. 16,02 är alltså en bra siffra i elitserien idag. Vilket är lite trist tycker jag. Ja, i och för sig. Men här har ju Skellefteå väldigt mycket kompetens i sitt, sitt material, inte minst med Lindner och framförallt Wernblom naturligtvis. I allsvenskan var man dominanter på den här spelformen, men det är ju lite annorlunda i elitserien. Ja, det är helt annorlunda. Det går inte att jämföra. Lindner trycker in pucken för Harkins som nästan skaffar sig ett friläge. Fredrik Lindgren, Lindner, skottfintar, Lindgren, ja, och det är bra. Plocken på Modig. Men det är vackert spelat utav Skellefteå. Söderberg gör det bra. Han har i och för sig en tiondel av sekund ett öppet mål som Modig går långt ut i målet. Men när han spelar upp den till Lindgren så hinner inte Wernblom fram för att skymma. Här ser det passet bakåt och skott kommer. Och Wernblom hinner inte in för att skymma Modig. Han har helt fri sikt som ni ser det. Ser nästan inövat ut faktiskt. Alltså det var inövat, ja. Torpe, det kan jag lova det. Ja, positionerna, ja. Men inte hur pucken ska gå, det är alltid svårt att veta. Ja, de har ju alternativ i sitt sätt att försöka få motståndarna att komma på fel ställe. Wernblom snurrar runt och skjuter. Lindner. Wernblom är där och tar emot pucken istället. Mikko Pucka gör ett fint jobb som tar bort Wernblom. Och Thomas Andersson får nog se upp på pucken ut över sargen. Och vi får tekning. Det är svårt att ta en sån puck som är så pass hårt slagen. Och det är det som är hemligheten. Men det som är nödvändigt när man är pressad i vare sig 5-5 eller som i Luleås fall 4-5, att man ordentligt hårt får ut pucken över egen blå linje. Lindner försökte få ner den på tennis, men det gick inte. Wernblom var fram och pratade också lite med domare Andersson. Och han hade väl en lite åsikt om vad som hände bakom kassen. Just det, han tror att han blev neddragen. Jimmy Eriksson. Marcus Kristoffersson, Jimmy Eriksson och Jason King. Per Sondell. Det har sagt Daniel Sondell. På backposition ute till vänster. Luleå kan slå undan. Ja, Luleå klarar sig bra än så länge i den här spelformen. Även om Skellefteå har pucken mycket i anfallszon så skapar de inte speciellt mycket heta lägen än så länge. Det är 30 sekunder kvar nu bara på det numerära överläget för Skellefteå. Sondell. Längst bak i backposition, men inte där pucken är. Den är hos Jimmy Eriksson. Och Skellefteå försöker trycka in spelet mot Luleås mål, men Luleå de håller ifrån sig ut på Skellefteå-spelarna och nu går passningsspelet alldeles för långsamt. Det är lätt att försvara sig mot... Man kan till och med komma en kontringschans för Luleå. Om nu inte man är rejält trötta. Jensen Inimäki var det som fick tiden att han gå. Han gör det bra Inimäki. Han spelar hem pucken och dödar de sista sekunderna och nu är Luleå fulltaliga. Lindner. Hoppsan. Ja, mycket ren där. Den är ju rätt solklar den där. Ja, då. Goaltending. Interference. Eller tripping, eller kalla det vad du vill. Det är en avvaktande utvisning på Mikael Renberg. Jag kallar det för en onödig utvisning. Väldigt onödig utvisning. Inte Wernblom. Det kommer en till förmodligen. När Thomas Larsson dras om full. Interference. Och då kommer det ju spel 5-3 för Skellefteå. Och det är fullt möjligt att dra på sig två utvisningar i samma byte. I och med att det var en avvaktande utvisning så är det klart att... Och det... Men vi får se om man verkligen tar den andra. Micke Renberg är ju solklar och väldigt onödig att ta. Och det är inte likt Micke Renberg att göra så här. Klubban i knävecket och jag tror inte det är avsiktligt. Men du, det, som det är inte efteråt. Naturligtvis bra. Nej. Och det vet Micke. Dessutom när de har klarat av en utvisning på ett bra sätt så är det här att ge Skellefteå ytterligare en powerplay-möjlighet och att trycka ytterligare hårt mot Luleå. Nu trodde jag att det skulle komma en utvisning till på det som hände med Thomas Larsson där nere. Ja, det var en gränsfall. Ja. Men så är det inte. Nu har man Per Anton Lundström in framför kassen. Rickard Lindner i skottposition. Han har ett bra direktskott strax utanför.
Nu är Wernbloom på bra placerat och nu ska vi se om han kan få utdelning på sitt slit på kontoret framför Modig. Wernbloom, hackarna smyger in framför mål. Ja, bra Modig, där är han tätt. Han går ner och täcker väldigt Harkins. Bra efter isen när Harkins ska försöka trycka in pucken. Magnus Wernbloom, ja. Här ser vi Lindners skott, ja, som tar på en Luleåspelare och det är snudd att hackarna kan styra in den pucken. Hackarna vill man få in på mål, inte Perenton Lundström. Det var ju tokigt sagt om mig. Harkins förlorar tekningen, Luleå kan ta undan. Och det gäller att få såna här lite enkla tekningar nu för Luleå så att de kan slå bort pucken snabbt. Harkins. Wernbloom åker bara förbi pucken. Ja, bra nedlägg, det är jättebra. Perfekt att lägga den där. Då får man tryck på Luleås box. Men då gäller att ta vara på den möjligheten också. Mikko Pukka. Lindner. Slarvigt spelat utan Lindner rakt på Viktor Lindgren. Som täcker det där bra, det gör han. Han går inte ner utan han går ner lite halvt om halvt på knä och täcker skott banan mot mål. Lindner på väg igenom. Liten soloattack. Och så kan inte Daniel Sondell hålla pucken kvar i anfallszon. Nya spelare in på isen för Skellefteå. Och det är likadant för Luleå som har hunnit byta ut lite spelare. Bartetsko tar hand om Krekula. Ramstedt. Petterström. Libor Prohaska och Sondell i backposition för Skellefteå. Men det är ingen som är inne på mål än. Petterström vill dit, men han ställer sig i tekningscirkeln istället. Sandström. Slarvigt passningsspel av Skellefteå. Det går alldeles för långsamt. Ramstedt. Prohaska. Sondell. Luleå fulltaliga nu. Skellefteå har ju möjligheten och så tappar man pucken. Det kan bli kontringsläge för Mikael Renberg. Helt ensam med Dave Stathos. Mikael Renberg. Och Stathos är ner och täcker längs isen. Viktig räddning för Skellefteå, men det är inte slut än. Den här pucken höll på att stötsa fram till Tomas Sorovi. Vilket kontringsläge, och du hade ju helt rätt när du sa att Skellefteå slarvade i passningsspelet just i det numerära överläget. Det gjorde de, tycker jag, med bägge powerplay. Det var väl ett första som Wernbloom-gänget hade ett bra passningsspel. För övrigt så var man väldigt långsam i passningarna. Jesse Ninimäki, undan utav Per Anton Lundström. Jason King. Väldigt energi i Luleå, tycker jag. När de ligger i anfallszon just. Även i egen zon när man stressade i boxplay så gör man det väldigt bra. Lavander. De ser väldigt fräscha ut. Ja, det är filäge! Kalle Kerman. Det måste du göra mål. Han får inte pucken på mål. Kalle Kerman, jätteläge. Ja, det skulle han ha behövt fått göra ett ordentligt riktigt mål. De mål han har gjort har varit ett tillfällighetsmål. Och Kalle är ju en typisk målskytt och han skulle behöva få något enkelt mål. Få, men förtjänar något enkelt mål. Två minuter kvar utav den första perioden. Alltjämt ledning för gästerna Luleå. Målet inprickat utav Fredrik Hynning efter 3:47. Här är den första perioden. Tettinen kryper ihop när han tar sig in i anfallszon. Hynning i samarbete med Viktor Lindgren. Och där har vi en utvisning på Kari Hackarna igen, va? Ja, här är Hackarna. Han har lite otur. Och spelet fortsätter ju. Hynning till Viktor Lindgren. Shabada. Han har otur där, Hackarna. Han försöker kliva upp och styra ut Viktor Lindgren, tror det är, va? Se här, högerfattare där kommer. Och han får ett slag på skridskon, vilket gör att det blir utvisning. Här ser vi Renbergs chans då. Han siktar mellan benskydden, men där är Stathos tät. Ja. Jag tycker det sprutar energi utav Luleå. De ser väldigt, väldigt pigga ut i den här första perioden. Första formationen inne för Luleå. Då slarvar Harjo lite med skottet. Lägger det rakt på Jim Eriksson. Som har blivit lite av en slitvarg i Skellefteå. Så han är mycket upp på döda utvisningar och sånt där. Ja, han gör ju det. Och dessutom gör han det väldigt bra. Vi har också stannat. Alltså Krekula tycker jag är tillsammans med Ramstedt som är inne nu de två bästa. Krekula spelar alltid i 3-5 till exempel. När de nummer inte uppstår. Nu kommer just Ramstedt. Krekula.
Ramstedt. Kan lägga pucken långt bak, men istället så blir han av med den, men ändå inte riktigt. Per Anton Lundström. Och Luleå kan inte gå in i anfallszon, för det var redan en spelare där i form av Thomas Sorovi. Sorovi lägger bara pucken längs runden. Trekula. Savalahti Nagander skjuter, och Status har den i magen. Inte alls illa. Han försöker vandra in mot mitten på den offensiva blå linjen, Savalahti Nagander, och sen lägger han pucken in mot mål, inte speciellt hårt, så att Micke Renberg ska kunna styra den, men Micke Renberg får ingen träff på den lite lösa pucken. Halvminuten kvar på den första perioden. Det är alltså i numerärt överläge. Utvisningarna jämnt fördelade. Saravo! Status retur rakt ut. Slarvigt av Jason King. Den måste han få ut pucken ur egen zon. Sandström skjuter direkt. Status stänger igen benskydden. Sandström får en ny möjlighet att skjuta. Saravo! Sandström! Sandström vill inte skjuta. Han överlåter det ansvaret till Saravo. Chabada, Chabada letar passning. Det är 2 sekunder, det är 1 sekund kvar. Och nu skulle Sandström och Sarabo ha vågat skjuta. Jag tror inte de hade riktigt koll på klockan, hur många sekunder det var kvar. Vilket gjorde att de väntade lite för länge. En period som jag tycker går klart till Luleå, som ser väldigt pigga och alerta ut. Och frågan är bara, hur mycket har det här kostat? De spelar ändå på väldigt kort med folk. Och min övertygelse är att Skellefteå måste komma upp betydligt mycket högre i intensitet och i fart. För det här duger inte Skellefteå. Och det enda målet i den första perioden gick till så här. Chabada går in framför mål och Hynning finns där och stöter in, eller slår in pucken. Sändningen presenteras i samarbete med Telenor, Falcon Alkoholfri och Unibet. Ja, man kan lugnt påstå att den första perioden har gått i hälsans tecken för Luleå, även om man nu inte kan tycka att det är på det viset. Före matchen. Nej. I alla fall. Ja, de är ju väldigt brandskattade på grund av skador och sjukdomar. Men de som nu finns på isen, vilket är viktigast, de har gjort ett jättebra jobb. Det har naturligtvis kostat en hel del att spela på det här sättet som de gör. Men å andra sidan har de varit lediga ett tag. Så att, det känns att de har väldigt mycket energi och spring i benen i den här matchen. Skellefteå måste upp tydligt mycket mer i aktivitet. Vi pratar med Magnus Wernbloom, lagkapten i Skellefteå. Blir ni överraskade att Luleå gick ut och tog kör det här i första perioden? Nej, överraskade är jag väl inte. Mer besviken på oss själva. På vilket sätt? Ja, men vi står ju och tittar på dem. Vi är glada att vi har bara ett mål efter första. Ni hade fina lägen i numerärt överläge de gångerna ni hade det. Ja, var de så bra? Jag vet inte. Ja, men ni hade väl lite skott på mål. Vad var det som inte riktigt stämde då? Nej, men vi står ju och tittar på dem. Utan, och vi rör oss inte. Vi ska ju försöka trycka på dem lite. Nu är de lite folk. De spelar ju med Renbergs femma varannan. Varannat byte nästan, så vi måste försöka få upp lite fart och komma och ner i deras zon och göra dem riktigt trött. Tänk så här, Magnus, det är liksom inte en gång tycker jag ni har tryckt ner dem ordentligt i deras egen zon, inte fått fast dem och inte fått några långa anfall. De har ändå ganska begränsad backsida. Ja, det är det jag menar, att där kan vi göra dem trött och mör till sista, men nu har de fått en gratis period här. Okej, du får gå in och peppa dina lagkamrater. Tack. Han var inte speciellt glad där, Wernbloom. Det är lätt att förstå alltså. Han har ingen anledning. Nej. Som kapten eller som en av aktörerna på isen i Skellefteås tröjor att vara glad heller, för att det är Luleå för hela slanten. Och, jag tycker att Skellefteå måste gå in och rannsaka sig själva. Fortsätter de så här så kommer Luleå att ta den här matchen. Vilken frenesi i den första perioden från Luleås sida, Fredrik. Ja, får jag väl säga. Det kanske inte var meningen att det skulle komma ut så hårt eftersom vi är ganska kort om folk, men jag tycker det är så bra ut i första. Är det så när man inser läget att oj, vi saknar 9 spelare inför den här matchen, att man går ut och ger något alldeles extra istället? Så kan det mycket väl vara. Jag menar, vi kan inte åka runt och tycka synd om oss själva heller, utan vi är ganska få spelare. Vi får spela mycket, vi får gilla läget helt enkelt. Kommer ni orka då? Det får vi se om 2 perioder, men jag hoppas det. Ja. Vi sa nästan här uppe att det är ren och skär glädje av att spela i landslaget, så gjorde du målet i första perioden det enda, och så här gick det ju till. Ja. Vad säger du om passningen från Chabad, eller förarbetet? Förarbetet, det är väl egentligen, jag tror nog att han ska försöka dra sin kille, men
Det är ingen som har tagit upp markering på mig, så den kommer perfekt på bladet. Det är bara att sätta in den. Är det lätt att spela med Chabada? En gång till. Är det lätt att spela med Martin Chabada? Ja, det är ingen större svårighet. Vad gör ni nu? Virus frågar här om ni orkar. Vad är tanken egentligen med att ni ska orka den här matchen? Ja, vi har väl sagt att vi kanske inte kan gå på alla puckar, utan vi kanske måste välja våra lägen när vi ska försäcka och när vi ska ta hem laget lite mer. För ska vi börja försäcka på varenda puck, då kommer vi få det riktigt jobbigt. Det var inte så här att ni snackade om att få första målet och sen gå på det som någon form av att slå ihjäl tid på klockan? Nej, vi har inte riktigt haft den defensiven i år så vi kan göra så. Så vi försöker göra några mål till istället. Ja, tack Fredrik, får du gå in och vila. Tack så mycket. Vilket han kan behöva med tanke på att Luleå är väldigt kort om folk. Vad säger du om den första perioden då? Ja, jag säger som jag sagt tidigare, ja. Det är en period som jag tycker Luleå har all heder utav. De har enormt mycket energi i laget och de är uppe och stör Skellefteå högt upp i banan. De ger dem inga isytor överhuvudtaget att agera på. Och det syns att Skellefteå är frustrerade. De vet inte vad de ska hitta på. I egen zon har Luleå inte haft överhuvudtaget några som helst problem, vilket de flesta lag som kommer hit i Skellefteå har, därför att Skellefteå mer eller mindre äter upp motståndarna de första 10 minuterna. Ingenting av det har inträffat, utan Luleå har snyggt och prydligt tagit pucken i egen zon, vänt upp, kommit till spelvändningar, varit duktiga i anfallszon. När man har tappat pucken så har man styrt och ställt på ett bra sätt. Nej, det är en period som helt går i Luleå och Sverige. Ska vi titta på ställningen i de övriga matcherna då? Så här ser det ut. Modo leder över Malmö med 1-0. Malmö som har det tufft. Mora, HV71, har du sett 4-1. Ja, fantastiskt resultat. Djurgården leder över Timrå. Det är vad vi brukar kalla en 6-poängsmatch av två olika karaktärer. Djurgården vill ju förstås närma sig slutspelet igen, men framförallt hålla sig under ned, eller kvalsträcket som det heter. Man flyttas ju inte ner direkt i elitserien inte. Timrå måste så att säga börja vinna igen. Färjestad leder med 2-1 över Brynäs och Frölunda 3-0 mot Linköping. Mm. Frölunda är definitivt på gång. Så det är jag inte förvånad över. Det spelar material som de har till förfogande, så är det mera konstigt att man ligger där man ligger än att man är på väg uppåt i tabellen. Så att de har en lång resa kvar i och för sig när man hamnar på den position som egentligen laget borde inneha. Men de är klart på väg åt det hållet. Och det är just det som Skellefteå och Luleå fruktar. När Frölunda börjar röra på sig så är det de två lagarna som för närvarande ligger närmast i tabellen, vilket vi kunde se innan matchen här. Nu tar vi en liten paus här i Skellefteå Kraft Arena. Sen är vi tillbaka med höjdpunkter ifrån den första perioden. We'll be right back.
0-1 är ställningen efter den första perioden här i Skellefteå Kraft Arena mellan Skellefteå och Luleå. Luleå som är svårt granskattat utav skador inför den här matchen, men det var de som hade den största frenesin och spelades piggast. Vi tittar väl på höjdpunkterna. Shabada tar sig in framför mål och som Hynning förklarade för oss innan han gick ut och vilade. Han trodde nog att Shabada skulle försöka dra sin gubbe där, men pucken studsar ut i Hynning 1-0. Här möjligheter för Jason King och Skellefteå framför mål. Ja, det är Lintner som bär runt den pucken och med en backhand försöker han lägga in den. Och det är så nära att Jason King går in i pucken. Och det här är väl i stort sett den bästa chans som Skellefteå hade. Här var hackarna nära att styra in Lintners skott, men den går förbi honom. I powerplay var det. Mer powerplay för Skellefteå. Då får vi precis när Luleå blir fulltalare det här friläget för Mikael Renberg. Status fint ner och täcker. Ja, han är tät när han kommer fri. Bra passar Bartesko. Och sen egentligen ett bra avslut, men Status är tät. Statistik från matchen. Målskytten har ni där efter 3.47. Fredrik Hynnings åttonde mål i elitserien för övrigt. 6-9 skott, inga anmärkningsvärt. Jämfördelat vad det gäller utvisningarna. Modo Malmö står 1-0. Vem har gjort mål? Per-Åge Skröder, om ingen annan. För nästan ta och kolla upp om det där var ju numerärt underläge också. Det är 22 utvisningsminuter på Malmö, om notera. Ja, då måste vara numerärt underläge i sådana. Mora HV71 står 4-1. Pavel Brändel, Törnberg kvitterade. Sen Kenneth Bergqvist, Ivan Hummel och Martin Jansson. Ett anmärkningsvärt resultat. HV71 verkar ha använt viloperioden här på fel sätt. Vi fortsätter med nästa match. Djurgården Timrå står 1-0. Djurgården saknar också spelare som är anslutna till juniorlandslaget. 11-17 i skott. Ja, 11-17. Men Jimmy Ölvestad har gjort Djurgårdens mål. Färjestad Brynäs står 2-1. Pressberg Höglund och Johannes Salmonsson har reducerat där. 10-7 i skott. Och Frölunda Linköping. Jonas Jonsson, Tommy Kallio och Jonas Jonsson. Ja, det är de